På dagliga verksamheten teatern flyter det dagliga arbetet inte så bra som tidigare, och därför har enhetschefen bestämt att man ska arbeta med delaktighetsmodellen, där brukarna och personalen kan diskutera situationen enligt en beprövad modell. Ett vägledarpar från en annan enhet i Skåne ska komma och leda diskussionerna. Temat blir en öppen fråga. Hur trivs ni på verksamheten? Eftersom man inte tidigare har haft delaktighetsslingor kommer vägledarparet dit för att berätta mer om delaktighetsmodellen och hur en slinga går till, medan alla bekantar sig med varandra. Det handlar om en delaktighet. Mm. Det står precis allt. Okay. Mm. Ja. Ja, det är broschyrer. Just det. Fyra av de fem brukarna från daglig verksamhet säger genast att de vill delta. En vill absolut inte vara med. Sen bestäms vilka i personalen som ska vara med i slingan. Träffarna ska hållas ganska tätt inom några få veckor för att hålla frågan aktuell i allas medvetande. Gruppträffarna hålls i ett rum intill verksamheten där samtalen kan ske ostört och det finns gott om plats. Slingan ska börja med en träff med brukarna. En vecka senare träffas personalen. Den andra träffen med brukarna blir före lunch, 2 veckor efter deras första träff med vägledarna. Samma eftermiddag ska båda grupperna diskutera tillsammans. På den första träffen förklarar vägledarna att det är brukarna själva som avgör vad de vill berätta och om de vill vara med. För en fråga ni hade, det var ju hur ni trivs. Ja. Trivseln är här på daglig verksamhet. Ja. Mm. Mm. Och det är ju så att nu när vi pratar eller ni... Så har vi tystnadsplikt. Ja, och ni också. Ja. Ja. Det som sägs här inne stannar här inne. Ja. Så att, och vi... För inte det vidare till någon. Nej. Det gör vi inte. Nej. Hur trivs ni här? Ja, det är både och. För det mesta trivs man, men sen så är det vissa saker som inte riktigt funkar alltid. Efter en försiktig start börjar brukarna berätta om sin vardag. Mycket handlar om deras arbetsuppgifter och om hur personalen informerar om vad som händer på verksamheten. Vägledarna gör en enkel uppdelning av ämnena i plus och minus. Efter 3/4 fördjupar gruppen sig i några ämnen och sedan hjälper vägledarna dem att välja några frågor till personalen, så kallade stafettfrågor. Efter träffen skriver vägledarna minnesanteckningar, både för sitt eget minne och för att brukarna ska få något nedskrivet från samtalet. En vecka senare träffas vägledare och personal för att prata utifrån mötet med brukarna. Vi har varit och pratat med deltagarna. Vägledarna börjar med att be personalen fundera över sin trivsel på verksamheten. Och detta leder vidare till brukarnas perspektiv innan vägledarna tar fram stafettfrågorna. Och så nästa fråga. Varför säger personalen olika saker? Okej, och vad menar de då? Men det är väl ganska ofta, kan jag tänka faktiskt, att vi säger olika. Yeah. Tror du inte det, Jocke? Jo, men det... Ja. Men jag... Vi är ju olika människor, men det är klart att vi måste ju ha... De känner sig ju lite oroliga, för då vet de inte vilket svar som gäller, liksom. Nej, det var så de framställde det. Ja, just det. Ja. Mm. Ja. Vad tänker det kan du då? Ja, så jag tänker ibland så blir det många frågor, så vi får ändra mycket i arbetet där, på grund av olika saker. Mm. Sen frågar de då en innan vi hinner prata, så blir det olika... När personalen har diskuterat brukarnas frågor får de möjlighet att formulera egna stafettfrågor till brukarna. Den andra träffen med brukarna är samma dag som den gemensamma träffen för alla som varit med. Vägledarna hjälper till att återuppleva samtalet vid första träffen. Denna gång kommer gruppen in på djupare frågor.
som hur det är att bli vuxen och kunna fungera på egen hand. Inför eftermiddagens träff får brukarna ta del av personalens stafettfrågor. Under diskussionen kommer brukarna på en ny stafettfråga som rör hur personalen kan informera på ett tydligare sätt. Alla som varit med i slingan kommer till den gemensamma träffen efter lunch där vägledarna tar fasta på det som diskuterats, skriver ner stafettfrågorna från slingan och hjälper till att hitta förslag och frågor att prata vidare om. Chefen är med en stund mot slutet av den här träffen för att diskutera hur man vill gå vidare för att påverka trivseln i verksamheten. Om slingan har väckt idéer till förändringar så går man igenom dessa. Hur går vi vidare med det som har kommit fram? Efter den här slingan ska personalen och chefen se över hur de kan bli tydligare i sin information om det som händer på verksamheten och vad som är tanken med olika arbetsuppgifter för brukarna. En arbetsgrupp med personal och några brukare ska ta fram förslag till fler meningsfulla arbetsuppgifter. Deltagarna i slingan och chefen ska också bjuda in vägledarna till en gemensam uppföljningsträff om 2 månader för att se om förslagen blivit verklighet. Det som vi har upplevt, det har ju varit att det är väldigt positivt. Man kan ju, deltagarna får en chans och prata och berätta om sina känslor. Det är ett helt annat forum än vad man har i vanliga fall. Det kommer ju fram mycket mer där än om man sitter i sin vanliga miljö med sin vanliga personal och pratar. Vi har ju tid och vi kan ju ställa lite andra frågor också. Slingan är jättebra för det har lite hjälp när andra personal kommer in och pratar med oss och sånt. Så det är väl bra, tycker jag. Jag tror de känner det, att de blir mer sedda, de växer i sitt självsäkerhet, självkänsla och de vågar säga mer och tycker mer, deltagarna. Det är en mycket bra grej, tror jag. Vad är det som är så bra? För jag trivs med slingan och det känns mycket skönt. Den första slingan vi hade, då hade chefen på ett boende en fråga och det var om vad de ville använda sitt gemensamma utrymme till. Och då hade vi diskussioner som vi bollade fram och tillbaka och önskemål som kom upp. Så vid sista träffen då var chefen med och fick veta vad de boende ville ha sitt gemensamma utrymme till. Och då kom det fram önskemål om olika träffar med mat och fika, olika spel. Man ville köpa in lite nya spel och andra saker som man kunde ha aktiviteter med. Och där har vi haft en återträff och de har köpt in flera av de önskemål de hade. Tycker du ni ska ha fler slingor då? Ja, absolut. Vi upplever det som ett väldigt bra sätt att jobba på. Jag blev tillfrågad om jag skulle vilja vara en brukarledare. Och så fick jag åka iväg på utbildningen. Det är ett väldigt viktigt uppdrag. Man känner sig att man växer lite som person. Känns sig viktig. Ja. Det är trevligt. Roligt att göra lite annorlunda saker. Mm. Vad gör du när du är brukarvägledare? Jag förenklar de så orden lite grann och försöker förklara orden lite bättre än vad de andra vägledarna gör om de inte förstår det ordentligt. Känner du att det gör stor skillnad att du är med? Ja, det gör jättestor skillnad för att de känner sig tryggare när även en brukare är med. För jag är ju på samma nivå som dem. Hur märker du det? De öppnar sig med. Vågar prata med. Så. Hur påverkar det dig då? Jag växer. Och så... Jag tycker det är kul. Lär du dig någonting? Lär mig mycket, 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 mycket.